Hjärtligt välkomna, ni som sitter här inne i The Hive och ni som sitter och tittar ute i cyberspace för det här seminariet om energieffektivisering. Vi befinner oss i Vinci Energys innovationscenter The Hive som vi har här i Stockholm. Och vi är jätteglada att se så många deltagare i det här seminariet. Vi har gjort det här nu en gång tidigare och vi kommer göra det totalt 3 gånger under hösten. Vi gjorde den första gången den 29 september då vi pratade om energifrågan i vår osäkra omvärld. Och den gången så landade vi tillsammans med vår panel och också publiken i ett antal summeringar av var vi står just nu. Vi pratar om vikten av samarbete, om vi inte kan samarbeta mellan företag, stat och myndigheter och akademin till exempel, de som forskar, så kommer vi inte kunna driva den här energiomställningen i det tempo som vi vill göra. Vi pratade också om att vi måste ha en positiv syn trots att vi befinner oss i en ganska utmanande världsläge. Men vi får liksom inte ge upp och släppa taget. Och det tredje som vi pratar om handlar om att vi i Sverige både är och kan vara ett föregångsland i den här omställningen. Vi har kommit långt, vi har mycket på plats och vi kan också visa vägen både på kort sikt men även på längre sikt. Jag heter Anders Harling och jag har varit med och startat det här innovationsinitiativet här på Vinci Energys. Och den här dagen så ska vi prata om energieffektivisering och det ska bli jättespännande. Vi har även ett seminarium kvar i den här serien. Vi kör det som en trilogi, som sagan om ringen ungefär. Och så pratar vi om energilagring nästa gång. Och det här blir den 24 november. Så ni som sitter här inne i The Hive idag och ni som sitter där ute, notera det i kalendrarna så kommer vi se till att ni får en inbjudan. Vi vill ju också ha lite interaktivitet här. Så att vi som sitter här hoppas att ni laddar på frågor till vår panel. Ni som är där ute, ni kan skicka in era frågor till en mailadress. Den är hive@vincienedis.se. Jag ska inte stava här för nu har produktionsteamet lovat att den kommer komma i en liten rad här nere. Så att här ser ni adressen, så mejla in frågorna till panelen så ska jag se till att de får det i slutet av det här samtalet. Med oss idag så har vi vår panel, men framförallt så har vi vår moderator Katarina Rolfsdotter Jansson som kommer att introducera både panelen och dagens ämne lite mer i detalj. Så med de orden så vill jag önska Katarina välkommen upp. Tack så mycket Anders. Fint att vara här igen. Ja men välkommen. Fint att se er här och hej allesammans som följer oss online. Ja, effektivisering. Hur kan effektivisering ta oss ur energikrisen? Det ska vi fördjupa oss idag. Och det handlar ju framförallt om hur vi sparar energi såklart. Men inte bara det, vi ska också se om vilka innovationer som kan få oss att bli mer energieffektiva. Och också hur vi låser upp effektiviseringens mekanismer. Och också hur vi undviker de så kallade rekyleffekterna kommer vi prata lite mer om här idag. Som Anders sa, skicka gärna frågor ni som sitter online. Jag har en liten uppkoppling här till er så jag kan få in era frågor. Och ni som sitter här i publiken när jag bjuder in till frågor så bara upp med en hand så kommer jag med en handmikrofon. Vad fint. Och jag heter som sagt Katarina Rolfsdotter Jansson och jag har jobbat med hållbarhetsfrågor i 25 år ungefär. Jag är journalist i botten och nu är jag verksam bland annat som ordförande i den oberoende tankesmedjan Global Utmaning som jobbar med Agenda 2030. Så, nu är det dags att bjuda fram våra panelister här idag. Och vi har med oss Mikael Malmeus från IVL, Svenska Miljöinstitutet, nationalekonom och miljöforskare. Välkommen Mikael, ställ dig här bredvid mig. Och du forskar bland annat i gränssnittet mellan teknik och beteende. Och bland annat ska du prata lite grann om de berömda rekyleffekterna som jag nämnde precis. Varmt välkommen. Tack så mycket. Vi har också med oss Helene Aristondo Magnusson som kommer från installatörsföretagen. Välkommen fram. Och du är sakkunnig inom just energi och klimat och arbetar för en energieffektiv och klimatsmart omställning av installationer i hela samhället. Så varmt välkommen du också. Vi är också på plats. Vi har Björn Berg från Engenex. Du är vd där. Välkommen. Och ni arbetar med digitalisering och effektivisering och
bland annat utsett till årets framtidsföretag av energieffektiviseringsföretagen. Och det är inte dåligt. Välkommen. Martin Mörk från Vinci Energies och I-Tech, välkommen du också. Och du ansvarar för I-Techs installationsverksamhet inom just byggentreprenad och industri. Och ditt område är Hudiksvall och till Umeå, om jag förstått det rätt. Stämmer bra. Välkommen du Tack också. så mycket. Vad fint. Jag tänkte att vi skulle börja så här för att alla ska få en lite bättre bild av vad de här individerna gör just vad det gäller effektivisering. Så om du vill börja, Mikael, säga några meningar om hur jobbar du, ditt perspektiv, vad fördjupar du dig kring energieffektivisering? Ja, jag är miljöforskare då, så jag tittar mycket på, och jag är också makroekonom, eller tittar liksom på ekonomin som helhet. Och för att komma åt de här miljöproblemen som vi har ganska många av, så finns det 2 huvudsakliga sätt, kan man säga, strategi. Det ena är effektivisering, det vill säga att vi försöker orsaka mindre miljöpåverkan per producerad enhet till exempel. Och det andra är att vi minskar på de saker vi gör. Och det är liksom kombinationen av dem. Så vi kan inte bara jobba med effektivisering, vi kan inte bara jobba med att minska, utan vi måste hitta liksom de kombinationerna. Och jag för min del så tittar jag väldigt mycket på helheten och samhället, men de olika delarna kommer ju in som naturliga delar av helheten. Och detta område har blivit ännu mer hett, får man nu säga, utifrån den jammen vi sitter i med energipriser, eller hur? Ja, precis. Och det här med rekyleffekter återkommer vi till. Men det är liksom det ska vi återkomma till, absolut. Helene, berätta om ditt värv i det här spektrat. Ja, men jag har ju jobbat med energifrågor i 25 år och har bland annat ett förflutet på Energimyndigheten. Så byråkrati tycker jag är lite spännande, så det fortsätter jag faktiskt med. Nu också att försöka påverka vårt regelverk så att man får till energieffektivisering på riktigt. Och sen så jag jobbar på branschavdelning på installatörsföretagen, så vi jobbar också med projektutveckling och försöka testa hur regelverken funkar på riktigt, och sen också försöka identifiera vad är det som inte funkar. Så, det är vad jag jobbar med. Underbart att du säger att du tycker om byråkrati och att du tycker att det är spännande. Ja. Vi behöver ju verkligen människor som tycker att det är viktigt och spännande. Det är ju en förutsättning för att vårt samhällssystem ska fungera. Så grattis. Eller till oss kanske. Ja. Björn, ditt perspektiv? Nej, men alltså, vi jobbar ju med digitalisering och effektivisering genom digitalisering. Så vi har ju ett system där vi tittar på hur energin förbrukas hos konsumenterna, hur den transporteras mer effektivt, så vi utnyttjar de ledningar vi faktiskt har i energisystemet mer effektivt, och att allting går i samklang dessutom med den förnybara energi som vi måste faktiskt komma över till att göra den här transitionen, så att vi matchar produktion, distribution och konsumtion på ett mycket bättre sätt. Det är i korthet vad vi gör. Sen kan jag förklara mer vad effekten är, men jag kan ju säga så mycket som att jag hade en hälften så stor förbrukning i september som jag haft i september förra året till halva priset. Och det är en effekt av automation i det här sammanhanget, därför att vi människor är inte pålitliga, och därför finns den här rebound-effekten. Och då måste man automatisera för att det här ska fungera långsiktigt. Och då har du fått ännu mer att göra de sista månaderna? Det kan man säga. Vi har blivit helt överväldigade över vår efterfrågan hos kunder, och folk blir ju arga när de inte får sina grejer som de tycker i tid, fast när vi säger att ni får ingenting i år, utan det är för att de förlorar pengar. Helt plötsligt så har det här varit från någonting som varit good, alltså man gör do good, till att det här är ju faktiskt pengar, det här är mycket pengar. Det har det varit hela tiden, men folk har inte brytt sig, för det har varit andra saker som har varit roligare, och det har varit för gott om pengar helt enkelt. Så det finns ju element i den här jammen vi sitter i som faktiskt är av positiv karaktär, att det kan påskynda. Absolut. Martin? Ja, vi kan väl säga utifrån 2 aspekter. Dels hur mycket energi vi använder själva. Vi är ett installationsföretag, vi har mycket tunga transporter, vi bygger stora projekt, och vi sitter i lokaler. Hur liksom kan vi effektivisera det på ett bra sätt? Och samtidigt, vilka tjänster kan vi erbjuda som installatörer att vara med och installera de här nya innovativa lösningarna som kommer på industrier, inom nybyggnation av fastighet och så vidare, så att vi jackar upp och finns med där de här nya innovationerna ska implementeras i byggnader och så vidare. Och det betyder också såklart att ett område är väldigt hårt
efterfrågat. Ja, absolut. Eller Jo, det ser kunskap vi. snarare. Ja, absolut. Det ser vi. Vi har haft en hög efterfrågan under en ganska lång tid och vi tror väl att det ska fortsätta så också. Vi kanske får anledning att återkomma till det här med kompetensbristen för att jag vet att det är någonting som vi ofta behöver adressera när vi pratar om de här teknikfrågorna som är kopplade till energi. Jag tänker att jag ska börja med en fråga till dig, Helene. Bara reda ut begreppen. Är det samma sak att energieffektivisera som att spara energi? Var ligger liksom distinktionen här? Ja, men man kan ju spara energi genom att energieffektivisera, så är det. Men om man ska särskilja dem åt så är energieffektivisering, det är ett absolut mått. Man kan mäta antal megawattimmar per kilo producerad vara om det är inom industrin. Eller kilowattimmar per kvadratmeter om man pratar om byggnader. Energibesparing är ett absolut mått. Och EUs energimål är faktiskt ett absolut tak som vi ska nå. Så det är väl skillnaden. Ett relativt mått på energieffektivisering, hur effektiv en process är, och energibesparing ett absolut mått. Och på vilket sätt kan det ställa till dem om man är i en organisation och inte riktigt begriper de här skillnaderna? Ja, jag vet inte om det kan ställa till någonting. Men lite grann om man kopplar till installationer skulle jag säga, så är det ju lätt om man bara drar ner och sparar energi, så kan ju det få effekter på inomhusklimatet, att man får ett sämre inomhusklimat. Har man för låga temperaturer blir det problem med fukt, så det kan bli följdeffekter. Så att, jag tänkte på det där som du sa, smarta fastigheter. Har vi smarta fastigheter som liksom anpassar energianvändningen till behovet och inte värmer i rum där det inte finns några människor, eller sprutar på massor med ventilationsluft där det inte finns några människor, så kommer vi väldigt långt. Men vi ska inte liksom sänka funktionskraven eller försämra inomhusmiljön på grund av att vi energieffektiviserar eller sparar energi då. Tack Helene. Mikael, rekyleffekterna, det som vi har nämnt här vid 2 tillfällen redan. Kan du reda ut lite grann vad det innebär för någonting? För att det finns ju på engelska rebound effects, men vad är det och varför måste vi ha koll på dem? Ja, det är ett stort område. Jag tyckte det var en bra redogörelse för skillnaden mellan effektivisering och sparande. Ur miljösynpunkt då till exempel så vill vi ju spara. Nu är inte nödvändigtvis energi så himla viktigt att spara på, för det finns väldigt ren energi. Men i princip måste vi nog även spara på energi. Men vi måste ju spara på resurser, det är väl liksom en generell grej. Och det som händer, det märkte man redan på 1800-talet, en ekonom som heter Jevons, att man gjorde ångmaskinerna mer och mer effektiva. Man tänkte vi ska spara på kol, men resultatet blev istället att kolanvändningen ökade. Därför att de blir så effektiva så det blir billigare att använda dem, och då kommer man på fler och fler användningsområden för dem där. Och det är ju samma sak med energi. Vi har hållit på med energieffektivisering, energibesparing under väldigt lång tid. Det är inte så att energiförbrukningen minskar. Men liksom, vill vi minska energin så måste vi se upp med de här rekyleffekterna, för att vi hittar hela tiden nya sätt att använda energi på när vi besparar. Just det att det blir billigare när vi sparar. Eller när vi effektiviserar rättare sagt. Så det är liksom och i den situationen vi befinner oss nu, på vilket sätt ska vi vara extra obs på den här frågan? Du tänker på energikrisen? Ja. Då vet jag, ärligt talat så tycker jag den här energikrisen är ju det som ni var inne på, det är nästan det absolut bästa styrmedlet för miljön. Nu plötsligt blir det intressant att spara energi på riktigt. Förut har det liksom, energieffektivisering har ju framförallt varit ett verktyg för ekonomisk tillväxt. Men nu är energieffektivisering ett sätt att försöka klara krisen. Och då tror jag att i det här läget är inte rekyleffekterna så himla allvarliga. För vi nu är väldigt måna om att minska vår energianvändning. Och det är jättebra för miljön. Så det är kanske någonting som vi behöver tänka på om och när vi kommer ur den akuta krisen. Verkligen. Så jag tycker liksom det här pratet om effektivisering som en miljöåtgärd, det är liksom väldigt överskattat. Jag tycker det är jättebra med effektivisering, men för miljön så måste vi också ha någon slags tanke om besparing, och det är resursbesparing, och det är helt andra styrmedel och helt andra principer. Björn, tack Mikael. Vilka hinder har vi främst för energieffektivisering? Och om man tittar då utmaningar utifrån en privatperson eller ett företag eller annan aktör, vad är det som skiljer här?
Ja, men alltså det största hindret tror jag nog vi har precis passerat, och det är ju att vi måste ju faktiskt tala om frågan. Vi måste få människor att vara intresserade av frågan. Det är, alltså, för att det är vi människor som fattar besluten. Även om människor är opålitliga som jag sa, så är det ändå vi människor som fattar besluten om vilka investeringar vi ska göra, hur vi prioriterar våra investeringar, vad vi använder våra pengar till. Jag såg restaurangbranschen gå dåligt idag för att folk ska betala sin elräkning. Ja, då har ju folk helt gjort en helt annan prioritering med sina pengar. Och det här är den första delen, att man ska få folk att förstå att det här kanske kortsiktigt kostar lite pengar att energieffektivisera. Men långsiktigt så skapar det bättre konkurrenskraft, det skapar mer pengar över. Alltså redan innan energikrisen så fanns det enligt energieffektiviseringsföretagen 40 terawattimmar lönsam energieffektivisering, alltså avkastningsmässigt lönsam energieffektivisering som inte gjordes. Alltså kan inte bara ekonomin vara drivkrafter här. Så det här är den första delen. Men det finns ju andra saker också, det är ju politiken. Om vi tittar på hela den här valrörelsen innan, så fanns det ju ingenting i valrörelsen som pratade energieffektivisering. Det fanns ett parti som hade det som en del, men alla andra pratade vilken kraftslag ska vi bygga, och så var det kamp mellan kärnkraft och vindkraft. Medan hela branschen sa att det finns ingen kamp. Vi måste förbrukningsdämpa, så vi måste dra ner nu. Det är det vi kan göra nu i höst. Vi kan göra energieffektivisering, det kan vi göra närmaste året för att klara nästa år. Och sen måste vi skapa ny produktion för att vi ska fortsätta med den här omställningen. Allt det här måste vi göra nu. Men det finns ingen politik som sa det. Inget parti pratade om alla tre sakerna som vi faktiskt måste fatta beslut om nu. Och det här, uppmärksamheten för att få folk att agera. Och då kanske inte behövs så mycket incitament i det här, utan bara faktiskt att man pratar om det även i politiken. Sen finns det vissa regelverk, det är väldigt långa tillståndsprocesser för att göra saker. Det är väldigt svårt att få igenom vissa krediter och sådana saker som gör att vi måste förenkla det här och få upp det här på agendan, att det här är någonting som skapar konkurrenskraft för Sverige och Europa genom att göra det här. Därför att kan vi producera mer varor med mindre insats, då blir vi ju per definition mer konkurrenskraftiga. Så det finns ju en bra sak även för Sverige att man tycker dra ner här. Och det här gick ju så långt så att jag skällde ut Energimyndigheten för precis innan valet. Så hade de ett inlägg där så att det är inte aktuellt med förbrukningsdämpande kampanj, för vi har inte energibrist i Sverige. Och det sa jag, men det här är ju helt fel. 3 veckor senare så hade de ju startat kampanjen. Och det var ju jättebra. Men alltså, vi måste alla hjälpas åt, och vi måste alla hjälpas att få upp det här på agendan. Jag jobbar jättemycket för att få folk att förstå att det är väldigt enkelt att göra. Det är inte speciellt ansträngande och det är otroligt lönsamt. Så du kan fortsätta gå på krogen. Tack så mycket Björn. Jag är skåning som ni hör. I vårt område så minskade vi vår förbrukning med 21%. Det kändes inte som att folk satt hemma och liksom skakade i soffan, utan att det faktiskt var lite mer vi-känsla över det här. Att man pratade med sina grannar och jag har liksom en kofta på och liksom man tänker på att stänga av på ett annat sätt. Det finns en rörelse i det som vi inte ska underskatta, säger jag. Och dessutom är det så här att om du drar ner så kommer jag att få en lägre elräkning, därför att elpriset kommer att sjunka av att vi förbrukar. Det är solidaritet inbyggd också. Det finns en väldigt mycket solidaritet där, inte bara mot Ukraina och Europa, det finns även mot oss själva i landet. Så att energipriserna säger att energipriserna gick inte ner i september. Jo, jättemycket. De skulle ha varit mycket högre i september om vi inte hade gjort det. Ganska så abrupt. Ja. Tack Björn. Martin, om man nu klokar vidare på ämnet innovation, och som Björn jobbar ju med innovation och också möjligheter att göra det ännu mer energieffektivt. Men utifrån din horisont, vad behöver vi? Vad saknas? Ja, jag tror att mycket handlar om att kunna transportera energi. Om det då så är från norra Sverige till södra eller vice versa, bygga ut ledningar och elnätet. Den biten är ju viktig. Det tar ju några år, så vi var inne på, så det gäller att hitta lösningar på den biten. Och sen även det som kommer i nästa seminarium här med energilagring tror jag är viktigt. Men även transport av energi när vi pratar om smarta hem. Att det blir enkelt att från solcellerna ner till bilen, från kanske bilen till spisen. Hur används energin i hemmen på ett bra sätt? Och det ska vara enkelt för privatpersonen att förstå, eller förstå behöver inte förstå, utan det ska funka av sig själv, för det är så vi är vana att jobba med saker. I början kommer de som är väldigt teknikintresserade, de tycker det här är jättekul och vi sitter med appar och allt möjligt, men sen behöver vi nå även resten av befolkningen och resten av privatpersonerna som tycker att det här ska bara fungera, men jag vill ha ett system som gör att jag förbrukar mindre energi.
Så att jag tror att där, sen kan vi prata om olika typer av innovationer, men då behöver vi gå in på teknik och det är väl inte kanske min starka sida. Då tror jag det finns duktigare personer här. Tack så mycket Martin. Om man tittar nu på styrmedel, Mikael, du forskar ju mycket på det här gränssnittet. Vad behöver vi från politikerna utifrån styrmedel för att förändra våra beteenden som privatpersoner och också i företag? Ja, det finns nog väldigt många olika. Men alltså, det är ju helt uppenbart att nu börjar det här bli intressant, när det blir dyrt. Så, och det är ju vad ekonomer alltid säger, vi måste jobba med ekonomiska styrmedel, en del är skeptiska, men titta, det funkar. När man tar i lite. Men nu är det ingen som vågar ta i så här mycket, utan det får ju liksom omvärlden ta hand om. Men det funkar ju liksom. Sen, jag menar, jag håller jättemycket med om det här med besparing, att man liksom måste våga prata om det också. Så att vi kan inte bara effektivisera oss ur alla problem, utan vi måste våga prata om besparing. Och det finns ju en massa styrmedel för det förstås, liksom, både skatter och regelverk man kan ha. Och det kan man ju nog gå in på detaljer, men att våga ta upp det på agendan och inte bara liksom hitta innovationsstöd, utan också våga prata om liksom, begränsningar. Igår var det presskonferens för Svenska kraftnät där vi då som är i södra elprisområdet, vi får 50 öre per kilowattimme återbetalt. Och då tänker jag, men de då som har jobbat med innovationer och som har jobbat med att sätta upp solceller, som har liksom gjort sitt för att komma ner, jämfört med de som inte kanske haft möjlighet eller lust eller vad det nu kan vara. Hur ser du på den typen av styrmedel? Det är en liten politisk fråga, men jag tycker ändå den är lite viktig att lyfta. Ja. För det var ju ganska så kraftfull reaktion på det utspelet igår. Ja, jag är inte insatt i detaljen där, men jag menar, jag tycker nog i ett sånt läge där vi är får man nästan acceptera lite sån här kompensationer, även om det slår lite brett och inte träffar. För folk sparar i alla fall el just nu. Men i princip så är men det är inte så man ska göra liksom i normalfallet, tycker jag. Tack, varsågod. Nej, men, alltså det man pratar om i EU är ju också energifattigdom. Att blir det för dyra priser så beroende på vilken förmåga man har att betala, så kan det ju leda till energifattigdom. Och därför är ju, som du nämnde, energieffektivisering superviktigt, att det verkligen händer på riktigt. För då får man ner priserna. Men vi installatörsföretagen då tycker ju till exempel att de här stöden som man har fått, att det borde kunna också kopplas till att man ska genomföra energieffektiviseringsåtgärder för att på sikt, alltså nästa vinter inte få de här höga energiräkningarna. Någon form av villkorat stöd då? Ja, och det är väl rimligt. Jag menar, det är positivt för samhället och det är positivt för individen. Tack för det perspektivet. Vi pratar ju alla elektrifiering. Vi vet att prognosen är att vi kommer att dubbla vår energi, vårt behov av energi för att vi ska elektrifiera så in i helsike mycket i Sverige. Och det är ju så att hur kan då energieffektiviseringen spela in i möjliggörandet av att vi kan elektrifiera mer? För vi behöver ju fasa ut en massa fossila energislag och tekniker. Vem vill svara på den? Ja. Björn, det snabbast. Alltså, jag kommer tillbaka till, vi är ju medlemmar i energieffektiviseringsföretagen och de här 40 terawattimmarna vi pratade om som var lönsamma redan innan energikrisen, hälften av dem är ju el. Och det är de här 20 terawattimmarna skulle räcka för att elektrifiera hela fordonsflottan laddningsmässigt. Alltså det är inga problem. Kan du säga det där igen så vi hör det? För det är liksom rätt så svindlande faktiskt. Ja, de här 20 terawattimmarna, alltså 40 så är 20 terawattimmar el, energieffektivisering. Det skulle räcka till att elektrifiera hela fordonsflottan i Sverige. De 20 terawattimmar. För det går inte åt mer elenergi för att ladda våra personbilar. Så är det. Och det här är... Så vi har redan klarat den delen av produktionen för att förse fordonsflottan med el. Sen har vi ju, så det är liksom steg nummer 1. Och det är det här, vi måste tänka 3 tidshorisonter. Vi har det här stödet som jag ska tänka på, det är här och nu, den här vintern. Sen har vi energieffektivisering som är att klara det här ett par år framåt. Och sen har vi ny produktion som kommer att komma. Sol, vind, kärnkraft, bygga nät och de sakerna. Men vi har ju liksom, vi måste ju klara inte bara den här vintern, vi ska klara 5 vintrar till. Där är energieffektivisering. Utan att öka våra utsläpp. Ja. Och sen kommer vi kunna komma ikapp med ny produktion och ledningar och sådana saker.
Helene, tack Björn. Det var jättehärliga siffror. Man blev lite uppiggad kände jag. Varsågod Helene. Ja, men jag håller med. Och det är ju verkligen det här att energieffektivisering ger ju resultat från dag ett. Du sparar från dag ett. Men det är liksom det billigaste och snabbaste sättet att åstadkomma en minskad en energibesparing, men också effektivitet. Och installatörsföretagen tillsammans med ett antal andra aktörer har tagit fram rapporten Grön logik. Och där visar vi på att över 800 miljarder kan vi spara om vi skulle realisera all samhällsekonomisk i pengar då ska jag säga. Miljarder kronor kan vi spara om vi realiserar allting som är samhällsekonomiskt lönsamt. Och det är ju pengar som man då skulle kunna lägga på att elektrifiera och utveckla samhället i övrigt. Så det är en stor potential som vi... Ja. Man undrar ju varför det inte görs. Det kanske du vill svara på, Mikael? Nej, det jag ville svara på var en annan sak. Jag tycker det var intressant det här med att vi kan spara 40 terawattimmar. Hur kan vi vara säkra på att det går till de här elbilarna? För att det är ju väldigt ofta så när vi gör ju den här typen av effektivisering hela tiden. Det är många som lägger vantarna på den här nya elen då. Så det är inte så säkert att det räcker till elbilarna för att företagen ökar sin produktion, hushållen ökar sin konsumtion och så vidare. Så att man behöver kanske... Man får inte vara för optimistisk i det, tycker jag. Men om man däremot på något sätt kan styra det så att man ser till att det här räcker till just de behoven, då skulle ju potentialen vara större. Så att Intressant reflektion. Björn svarar på den. Ja. Om vi tittar på elanvändningen i Sverige om de senaste åren, så hela den här högkonjunkturen som vi har tagit från 2007 fram till nu har vi gjort utan att öka mängden elförbrukning. Vi har alltså kunnat hantera hela den produktivitetsökningen inom ramen för den produktion vi redan har. Så det här tycker jag är det bästa beviset att det går. Att vi har gjort väldigt mycket av den här omställningen. Vi har tagit in 300 000 bilar redan i elsystemet och inte ökat vår elförbrukning. Nu kommer industrin med Northvolt, SSAB, LKAB och alltihopa. Då sticker det iväg för att då är det så enormt stora mängder. Men fordonsflottan är jättelite i sammanhanget. Och det är det man måste förstå. Vad går energin åt? Man tror att det är jättemycket energi som går åt till att driva fordonen på vägarna. Det är inte det. Och samtidigt så är det en stor del i våra utsläpp är just transportsektorn och där vi kämpar för att få ner dem. Och vi pratar koldioxid. Om man tittar på de olika sektorerna inom industrin. Vad görs just nu för att öka energieffektiviseringen? Är det någon som kan ge lite goda exempel? Vi tittar på Martin där borta. Ja, det gör det. Och det gjorde du väl rätt i, kan jag tycka. Nej, men det vi ser inom våran bransch är väl mycket att det är mycket på transportsektorn, att man ser över hur kan vi använda alternativa drivmedel, hur kan vi se till att elektrifiera den biten då. Bygga ut laddinfrastruktur och så vidare och använda det. Sen en intressant aspekt när vi kommer till elbilar också, att för att vi ska byta till elbilar så krävs det att det finns elbilar också. Och något man ser nu i och med Ukraina-krisen vi har haft, att det här med reservdelar och delar för att bygga ihop en bil, det har vi haft problem med. Så att det man också gör är att se över var får vi vårt material ifrån, så att det inte är beroende av kanske ett land som Ryssland eller Ukraina eller vad det nu kan vara, utan att vi har fler leverantörer så att vi kan köpa in de delarna vi behöver för att bygga de här elbilarna som vi ska åka i när vi har så mycket energi att köra dem med, så att säga. Så att det är ju också, man liksom sprider ut riskerna så att säga för det. Sen får man inte glömma bort systemaspekten på det här också. Samtidigt som vi har skyhöga energipriser så går väldigt många vindkraftsägare på knäna för de har ingen lönsamhet. Hur går det här ihop? Jo, därför att när det blåser så blåser det överallt i Sverige och då är priserna noll. Så hur får vi folk att förbruka mer energi när det är låga priser så att man får bättre betalt som vindkraftsägare så att det blir mer lönsamt att investera i ny vindkraft? Det är ju den här frågan. Och det är det vi jobbar med när vi säger att vi kan underlätta. Det är det våra system gör. Om det finns kapacitet i näten, hur förbrukar vi så mycket energi som möjligt när priserna är låga? Tala om att värmepumparna ska gå, nu ska producera varmvatten, du ska ladda elbilar, du ska ladda batterier och alla sådana här saker. Det är det vi gör. Det är, alltså, vad som händer ute i fastigheterna, det är ju bara för att fastigheterna är en del i energisystemet. Vi jobbar ju hela vägen till Svenska kraftnät med att titta på hur vi ska fördela energin, när vi ska ha den här energin, när finns det tillgång, när finns det inte tillgång, med prognoser och styrning. Och det här är minst lika viktigt som att energieffektivisera. Därför att
att vi kommer att ha ett överskott på energi. Det är som Per Holmgren säger, att det finns ingen energibrist i världen. Vi har snart 2 grader för mycket energi i världen. Och då måste vi tänka, vi har en energisituation där vi ska använda rätt sorts energi vid rätt tillfälle, på rätt plats. Och det är det som vi jobbar med som den stora utmaningen långsiktigt. Och där kommer ju vårt nästa seminarium spela in just hur vi också kan lagra det där överskottet som produceras i vissa tillfällen. Jag har en sista fråga innan vi ska gå in. Jag ser att jag har fått publikfrågor här, tack för dem. Hur kan olika samhällsaktörer stötta varandra i den här omställningen? En sista fråga för mig. Jag kan ta från vårt perspektiv, och där handlar det om, vi pratar om tid att bygga ut nät till exempel, att vi har, hur upphandlar vi en förfrågan om att bygga ett nytt nät? Kan vi hitta mer? Idag tar det ganska lång tid från att beställaren, ledningsägaren ska göra tillståndsberedningar, det ska vara projekteringar och så vidare med markägare. Och sen ska man göra en upphandling med och handla upp en entreprenör som ska bygga själva nätet. Kan man i ett tidigare läge hitta ett partnerskap så att man bygger och gör den här processen tillsammans med den entreprenör som ska bygga det, just den ledningsdelen då. På så sätt kan man korta av tiden. Man krokar arm tidigare i processen helt enkelt. Ja, precis. Så att den som ska bygga nätet är med redan från start så att säga. Och hur mycket kan man spara i tid? Svårt att säga, beror helt på vad det är för storlek på projekt. Det skulle jag inte vilja ge mig in på den gissningen. Det beror på vad det är för projekt också. Såklart. Framförallt om vi ska ut i havs så kan det men precis. Någon annan som vill spela in? Olika, Helene? Jag kan säga något. Jag vill hänga på det där med samverkan. Tror jag är superviktigt. Att man pratar med varandra, att olika aktörer, beroende på vart man är i värdekedjan. Men jag tycker också att eftersom jag representerar installationsbranschen, att installatörer behöver bli bättre på att visa upp de andra alternativ, bättre alternativ än och inte bara gå på det som beställaren eller kunden säger. Att liksom, här har jag lite nudging helt enkelt. Ja, men det tycker jag är viktigt. Och sen så om vi ska göra ett medskick till politiker, att man som du sa, att man har stöd som ändå leder till energieffektivisering. Men sen så finns det någonting som jag tycker är jättebra som har kommit från EU här nu för ett par dagar sedan när energiministrarna hade möte. Då har de sagt att de ska införa nu någonting som kallas för MEPS. Minimienergiprestanda för byggnader. Just det. Så att man ska pusha så att vi får bättre byggnader helt enkelt. Vi ska få bort de sämsta byggnaderna. Och det tycker jag, dels skapar det affärsmöjligheter, men jag ser det som en otrolig möjlighet att nå våra energimål. Tack, det händer en del spännande saker från EU-håll, det måste vi ju faktiskt se. Här kommer lite frågor från online, en som heter Niklas. Vilket kunskap och kompetensgap inom energieffektivisering ser ni som den största utmaningen just nu? Är det kompetensbristen hos elkonsumenterna eller hos leverantörerna i elbranschen? Björn? Jag jobbar ju med innovationer då. Alltså, vi var ju årets framtidsföretag, det var 3 år sedan. Nu är vi där. Framtiden började ju liksom redan dagen efter vi fick priset. Och vi är där just nu. Jag tror att det är väldigt mycket att kompetensen är snarare våga. Att våga ta reda på, våga vilja ta dialogen, våga vara nyfiken på ny teknik. Så att jag tror att det är feghet snarare än kompetensbrist som är det största hindret. Därför att man som människa är man ju totalt förändringsobenägen. Det är liksom, du får aldrig smisk från din chef eller någon annan för att du gör som alla andra har gjort. Däremot om du gör någonting annat så kan du få antingen jättebra beröm för att du gjorde någonting bra, eller så blir det skit för att du inte gjorde som alla andra gjorde. Och då kommer du definitivt få skit för det. Och då är folk mer rädda för den här skiten än vad de är för att få berömmet. Och här måste vi ha en kulturförändring, säger jag, hos våra myndigheter, organisationer och allting, och tillåta folk att bli mer öppna för nya delar och tillåta folk att göra misstag. För att idag så är inte systemet så. Fail forward, som någon sa. Ja. Jag tycker det är ett underbart begrepp. Vi ska se, vi har en fråga från Erik som också är online. Diskussionen överlag handlar mycket om ny teknik, tekniska innovationer och så vidare. Men vad är egentligen viktigast? Ny teknik, lite samma ämne här, eller nya beteenden? Mikael, jag säger mig till dig. Ja, det beror verkligen på viktigast för vad och för vem.
om man ser för att få ner energiförbrukningen, och jag som gärna vill prata mer om energi då, så tycker jag beteenden är egentligen det som i slutändan förändrar någonting. Den nya tekniken tenderar ju liksom att få oss att öka energianvändning. Vi utnyttjar ofta tekniken till att öka våra behov, öka vår konsumtion och öka vår produktion. Men sen, jag menar, om frågan gäller någonting mer hur vi löser vår energikris nu, så tror jag nog att det är jämnt upp med teknik och beteende. Jag vet inte. Men det längre loppet så måste vi titta mer på... Definitivt. Och vi har varit alldeles för rädda för att prata om det tidigare. Så vi ligger efter när det gäller våra beteenden. Är det någon del av världen som ligger före här? Som är bättre på att prata om beteende? Det var en bra fråga. Inte vad jag vet. Ja, då har vi en liten lucka här då. Ja, det tror jag. Men också teknik som möjliggör de här beteendena och den här nyfikenheten och den biten. Så Ja, att det är man, ett samspel. ja, exakt. Jag tror att det är jätteviktigt. Men, om vi ska ta EU, baksidan av EU, det är ju alla de här jordbruksstöden. Det är väldigt billigt med kött och såna saker i EU för att vi har alla de här jordbruksstöden. Titta på de väldigt välbefolkade länderna. De äter väldigt lite kött och fisk. Det är mycket vegetarisk mat. Och det är ju en sån här beteendeomställning som är, alltså våra matvanor glömmer vi bort i det här. Men det är faktiskt det som kan göra den stora skillnaden väldigt det är snabbt. ett helt annat seminarium. Jag är fullständigt med dig. Men det jag vill säga var man måste sila mygg och svälja kamelerna här. Vi måste göra rätt saker vid rätt tillfälle. Och det är liksom fossilkraft ska bort och vi måste ändra våra matvanor. För det är de två sakerna som orsakar de största utsläppen vi har i världen. Allting annat är faktiskt bara lull och lyx. Jag kan gärna kommentera och hänga på det där med beteende, för jag tänker i organisationer också så handlar det om beteende, att kunskapen kan ibland vara långt ner i organisationen om vad man behöver göra. Så jag tycker till exempel energiledningssystem och ledningssystem, systematiskt energiarbete är en del av beteendet liksom, som man behöver jobba med och som leder till faktiskt genomförande. Det är lite mer så här än så här. Ja. Vi ska se. Jag behöver en handmikrofon för att ta lite frågor i publiken. Är det någon som vill köra ut en fråga här? Ni som sitter hos oss. Varsågod. Och säg gärna vad du heter. Tack. Janne Hellgren heter jag. Jobbar också på Vincennes. Jag tänkte på din fråga här med, eller det som du tog upp med de tre olika aspekterna som politikerna inte har diskuterat någonting under den här valperioden. Och då tänker man så, är det så att det inte lyfts tillräckligt? Eller är det så att man valde att sätta ett 50-öresplåster på problemet för att få diskutera andra saker under valrörelsen också? För jag tänker om politikerna inte adresserar de här sakerna i den situationen som vi befinner oss nu, alltså med de här hoten och det, när kommer de i så fall att göra det? Frågan är kanske inte ställd till dig utan till er allihopa. Vad behövs för att det här ska upp på agendan igen? Tack. Vad behövs för att vi ska få upp de här övergripande viktiga frågorna på agendan? Kunskap är ju en sak. Jag tycker det finns en okunskap och det finns en väldigt tro på teknik och en väldigt motvilja mot att prata om beteenden för att man tänker att det inte behövs och det är inte så populärt. Det är väldigt roligt att prata om liksom, ja. Men det här med att bespara och liksom prata om att vi ska dra ner, det är inte lika roligt att säga. Men kunskapen finns där, vi vet att vi behöver det. Så att jag tror att kunskap är definitivt en faktor här. Jag tänker också så här, att man kommer ihåg att det handlar om energianvändning. Energiproduktion finns på grund av att vi använder energi och har ett behov. Vi behöver prata mer om energianvändning och hur man kommer åt det och inte fokusera. Ja, man behöver fokusera på fossilfri produktion också för att klara klimatmålen. Men komma ihåg att det är ett energisystem med varsin ände. Liksom. Tack. Björn, du vill också lägga in? Ja, men alltså, jag tycker det är en väldigt intressant fråga. Jag var i Almedalen i somras och alla i branschen pratade att vi måste få upp det här på agendan. Det finns ingen konflikt mellan de här kraftslagen och produktion. Vi måste prata helheten. Alla i branschen, alla som hade kunskapen var väldigt eniga. Och politikerna står ändå och bara pratar det ena eller andra. Och då säger de det, och jag tycker det är så otroligt underminerande förtroende för svenska folket. Då säger de att men folket begriper inte bättre. Nej, det är ni som politiker som inte begriper bättre. Folket begriper, och det ser vi nu i september när folk faktiskt har dragit ner 21%. Och vi har en kampanj ute. Så att
folk är smartare än vad vi tror. Utnyttja det. Det är mitt budskap till politikerna. Tack. Vi har en fråga till från panelen här, eller publiken till panelen. Varsågod. Hallå då, Kim Mokfors här, Vinci Energy så mycket som. Jag funderar lite kanske enkelt bara, vad är de stora, du pratar om 40 terawattimmar, vad är det liksom som kan effektiviseras? Vad pratar vi om? Är det industrin eller är det varumans eller? Tack. Om jag får svara utifrån lite grann mitt perspektiv då. Alltså automation av en byggnad, den smarta byggnaden. Ventilationssystemen kan du halvera med bibehållen kvalitet på inomhusklimatet. För det är det, energieffektivisering handlar om att bibehålla funktionen. Så vi inte hamnar i det som Helene var inne på. Precis, och det är jätteviktigt. Vi ska inte, jag hörde det var någon skola som skulle sänka till 18 grader och dämpa ventilationen. Det biter oss i baken för att eleverna kommer inte att lära sig saker. Men det finns med automation, smarthet, både när det är värme, ventilation och den typen av belysningsstyrning, allt det här, det är så himla enkelt att införa och det är så direkt lönsamt att göra. Och det går att spara så otroligt mycket det. Så det mesta av den här delen är faktiskt våra byggnader och vårt boende. Därför att våra system bygger på saker som vi inte hade sensorer för saker till för 20 år sedan. Idag är sensorer så himla billigt. Automation kring sensorer idag är ju det som absolut gör det mesta. Det ser ju vi. Vi mäter med våra produkter en förbättrad inomhuskomfort till minst 10% lägre energiförbrukning. Vi har ett företag vi samarbetar som gör samma sak för ventilation. De ser någonstans mellan 20 och 50% lägre energiförbrukning på ventilation. När vi börjar köra elprisstyrning tillsammans, vi kan gå ner 30-40% i elpris på inköpta energier. Och det blir ju pengar. Det är inte mindre kilowattimmar. Men vi förbrukar mer av de förnybara kilowattimmarna när vi gör det. Vilket är minst lika viktigt i det här sammanhanget också. Tack Björn, jag tänker att det kopplar också till beteendet. För får vi mer sensorer så kanske vi också kan liksom koppla förbi vårt eget dåliga beteende på något sätt. Eller vad säger du Mikael? Ja, jag håller med. Att det finns saker som vi ställer in som gör att vi inte behöver... men jag tror också det. Alltså, beteende och teknik går ju hand i hand väldigt mycket. Och sen tror jag, det är ingen tillfällighet att i bostäder och sånt där det finns stor potential. Därför att det är väldigt många aktörer som kanske inte alltid har liksom, tid och resurser att läsa på. Medan industrin till exempel, de jagar ju hela tiden effektiviseringar. Så att det är nog ingen tillfällighet att om det är så tror jag att det kan vara. Det finns en sista fråga från Amanda som är kopplad till det, som är ännu mer direkt än det som var tidigare. Det är vår sista fråga här, för sen måste vi tyvärr avrunda. Vilka kan göra störst skillnad? Är det företag eller är det hushåll? Vad det gäller energiomställning och besparing. Undrar om jag skulle svara på det. Ja, men precis. Vi pratade om samarbete Hur långt är ett tidigare, snöre? att vi skulle göra det tillsammans. Det där är jättesvårt, därför att jag säger så här. Som enskild förbrukare så är det ju självklart industrin som kan göra mest. Så är det ju. Titta på vad SSAB och LKAB kan göra, liksom bara switcha om till fossilfritt och vätgasekonomi istället. Men om man tittar på hur många hushåll det är i Sverige och så lägger man ihop dem, så är vi som folk kan göra mycket mer än vad en enskild industri kan göra. Och jag menar, bara genom att styra om energi så kan vi bygga virtuellt 300-400 kilovoltsledningar från norr till söder imorgon. Bara genom att styra om energiförbrukningen. Virtuellt. Så kraftfullt är det om vi får med oss folket. Och det leder mig faktiskt till att ställa en sista fråga här för mig själv. Framme. Hur kan vi synliggöra detta ännu mer? Och framförallt du Mikael med din kompetens inom beteende och ekonomi. Nu har vi en kampanj ute som har gett visst resultat. Men hur skulle vi kunna få ännu mer synlighet för att den här potentialen är så enorm? Och sista ord från alla er. Ja. Jag vet faktiskt inte. Jag har inget mycket nytt att säga. Jag tycker vi måste prata mer om det. Vi måste få upp kunskap, vi måste få upp agendan. Så det är väl... Skriva fler debattartiklar? Ja, verkligen. Nej, men alltså, det känns ju ändå som att den här situationen vi är nu, och egentligen tyckte jag pandemin var rätt så bra också. Nej, men det är liksom att när vi blir omskakade av verkligheten, då börjar folk tänka till. Jag tycker vi blir lurade av Saga hela tiden, att vi inte behöver förändra oss och sådär. För det är ju populärt att säga det, men när pandemin kommer, när krisen kommer, då ser vi att det inte stämmer. Då börjar folk tänka, då får vi upp kunskapen på ett sätt. Så att det är väl det positiva som kommer nu. Vad heter det?
är det som är innovation, alla innovationers moder? Det är väl nöden? Ja. Nöden är Nöd. allt innovationers moder. Tack. Jag ser att vi hinner med en sista kommentar. Martin? Vi pratade innan här om, vi har ju många av oss en tävlingsinstinkt och då att lätt kunna följa till exempel, men nu ska jag tävla mot mig själv att minska min förbrukning och det är ju hitta sätt att, om det då är mobilen eller om det är att man får ett sms varje morgon att nu har du gjort av med så här mycket mindre än förra året samma dag. Alltså hitta sådana där medel som är direkta som konsumenter kan ta del av. Då tror jag man kan trigga igång någonting. För vi vill liksom, vi måste få någonting tillbaka hela tiden. Toppen, det får bara de sista orden här idag. Och att jag tror att vi alla här har känt oss lite triggade idag på morgonen. Positiva inspel, det finns stora möjligheter och det händer mycket och det kan hända ännu mer. Det är det jag tar med mig och tack till alla er som satt här i The Hive och tack till alla som har tittat. Vi ses igen den 24 november och då ska vi prata energilagring som är en naturlig följd av de tidigare seminarierna. Så ha nu en fin fredag och tack så mycket.